258 människor omkomna i flygolycka i Kanada. 1985 är civilflygets värsta år. Växande oro för flygsäkerheten. Sverige har ett försvar av hög klass, sa Olof Palme idag. Och det blir inte mer pengar till det militära, trots att den nya överbefälhavaren talar med oro om luckorna i försvaret. Vi har bakom oss en lång period med i reala termer oförändrade försvarskostnader. Eftersom vapensystemen efterhand blir dyrare och detsamma gäller utbildningssidan, har det inneburit att vi har fått rationalisera kraftigt och vi har också fått göra osthyvlingar som gått ut till exempel över utbildningsnivå. Nu bantas verksamheten i den statliga tekokoncernen Acer. Jobb försvinner, de anställda protesterar. God afton. Ja, flygolyckan i Kanada krävde alltså 258 liv. Sammanlagt har i år drygt 1700 människor omkommit i flygolyckor. 1985 är det värsta året hittills i civilflygets historia. Räddningsarbetet har pågått hela dagen idag utan att ge något resultat i några överlevande efter flygolyckan på Newfoundland. Alla de 258 ombord befaras ha omkommit. Det var 250 amerikanska soldater på väg hem från tjänstgöring i Sinai och besättningen på 8 personer. Planet störtade i mulet väder med lätt snöfall, bara 400 meter från startbanan och bara 300 meter upp i luften. Men piloten hann aldrig sända någon nödsignal före kraschen. Ingen vet vad som hände. Planet som kom från Kairo i Egypten hade mellanlandat i Köln i Västtyskland innan det gick ner på Gannefygplatsen på Newfoundland för att fylla på bränsle på väg mot målet, militärbasen Fort Campbell i Kentucky, USA. Dagens olycka har gjort 1985 till det värsta året i civilflygets historia med 1700 människor döda i flygolyckor. Den värsta enskilda olyckan i år var det japanska jumbojetplanet som i augusti störtade in i ett berg och orsakade 520 människors död. Och svensk utrikes- och försvarspolitik sedan. Det är nu bekräftat att statsminister Olof Palme gör ett officiellt besök i Sovjetunionen under våren nästa år. Palme berättade det i ett tal på Utrikespolitiska institutet i Stockholm idag. Vi vill ha ett gott och stabilt förhållande till Sovjetunionen, sa Palme när han gav sin syn på svensk utrikes- och försvarspolitik. Och en intervju för Aktuellt så gör Palme klart att ÖB inte kommer att få de högre anslag han begär för att stärka försvaret. Palme hävdar att Sveriges försvar är tillräckligt starkt för att stödja neutralitetspolitiken. Den svenska neutralitetspolitiken ska bära orubblighetens prägel. Man ska kunna lita på den alliansfria svenska linjen. Det är viktigt att denna politik understöds av ett efter våra förhållanden starkt försvar. Men hur starkt försvaret än är hjälper det föga om omvärlden skulle börja tvivla på vår alliansfrihet. Då begränsas möjligheterna att föra en oberoende neutralitetspolitik. Och då ökar risken för att vi dras in i en eventuell konflikt. Det är därför som utrikespolitiken alltid är vår främsta försvarslinje. Ja, utrikespolitiken är ju vår första försvarslinje, brukar du säga. Och den andra försvarslinjen skulle då vara försvarspolitiken som ska ge trovärdighet åt utrikespolitiken. Men där sviktar det uppenbarligen nu när det gäller kränkningarna. Är det någonting som oroar dig? Nej, det viktigaste är svårt att nå resultat i ubåtsjakt. Det är ju alla länder gått bet på. Men det väsentliga är att vi med stor beslutsamhet har ingripit mot dessa kränkningar. Att vi förstärker våra möjligheter att nå resultat. Att vi har skärpt reglerna och möjligheterna till agerande i olika situationer. Och att vi gjort klart för alla att det är för svensk opinion en väldigt viktig fråga i relationerna till andra länder. Och det kommer vi att fullfölja. Det slog du fast i ditt tal här väldigt tydligt. Men är det inte risk att det blir skillnad mellan ord och handling? Nej, utan på den här punkten har ju dessbättre nått fullständig enighet mellan oss och den stora majoriteten i hela riksdagen och mellan oss och den militära ledningen. Men det finns militärer som är missnöjda, officerare som går ut och säger att de får inte det stöd de vill ha, de får inte de resurser de behöver.
det kan, men de har ju inget gensvar i den högsta militärledningen, men man kan ju förstå reaktioner av besvikelse inför de som lägger ner mycket jobb och inte tycker sig ha något resultat i den här ubåtsjakten. Och samtidigt som statsministern kommenterar kränkningarna på det här viset och säger att vi vill ha ett gott och stabilt förhållande till Sovjetunionen, så har Sverige fått en ny överbefälhavare. Överstelöjtnant Bengt Gustafsson utnämndes idag. Han tillträder i oktober nästa år. Bengt Gustafsson har befunnit sig i Umeå idag, och jag frågade honom om kränkningarna av svenskt territorium är ett bevis för att det svenska försvaret inte är starkt nog. Ja, jag vet inte om det har varit utmanande på något sätt, det tror jag väl inte, men vi kan konstatera att den sida av försvaret som varit eftersatt som en följd av 72 års försvarsbeslut, nu har vi successivt sedan 1980 börjat återta det här, men det tar lång tid att nå upp till en nivå som fanns i slutet av 60- eller början av 70-talet. Så det finns fog idag för att säga att utländsk makt har inte tillräckligt med respekt för det svenska försvaret? Tydligen i det här avseendet i varje fall. Du har tidigare sagt att det finns anledning att misstänka att det är Sovjet som kränker svenska farvatten. Ja, jag har inte uttryckt mig riktigt på det sättet. Det är en fråga om hur man skriver mina uttalanden. Vi har konstaterat nationalitet för två tillfällen. Sedan dess har vi icke kunnat fastställa nationalitet. Första gången en sovjetisk ubåt bevisligen kränker svenskt vatten. Ubåten U-137 går på grund i Gåsefjärden utanför Karlskrona 1981. Stor jakt på främmande ubåtar i Horsfjärden söder om Stockholm var ett år senare. Sovjetiska ubåtar var också i området, slår ubåtsskyddskommissionen fast. Jakten på utländska ubåtar fortsätter i stor skala vid flera olika tillfällen efter nya observationer, men utan resultat. I år har minst 5 ubåtar kränkt svenskt territorium, hävdar ÖB. Men vilket land ubåtarna kommer från kan man inte slå fast. Inom kort kommer en ny kvartalsrapport som tyder på att kränkningarna fortsätter. Vad är det framförallt som oroar dig när du tänker på det säkerhetspolitiska läget i Norden? Ja, vi har blivit militärstrategiskt intressanta för stormaktsblocken runt omkring oss. Jag tror inte därför att krigsrisken har blivit större, för Norden är förbundet med Centraleuropa och fortfarande är de återhållsamma krafterna starka. Men vad det har inneburit för oss, det är att om det skulle bli en krisutveckling i Europa, då tror jag risken för att vi dras in i det är större än tidigare. Och också risken för att vi kommer med i det tidigt än vad vi tidigare trodde. Sovjetunionen trappar upp här på Kolahalvön i norr. Det sker inte främst genom en satsning på ubåtar, utan genom att allt fler attackhelikoptrar stationeras i området. De höga fjällen i Nordnorge har länge ansetts som en svår barriär att ta sig igenom för en motståndare. Men det hindret kan nu lättare passeras genom att Sovjetunionen fraktar sina trupper i de drygt 100 helikoptrarna som räknas finnas på Kolahalvön. Det norska försvaret fruktar att de sovjetiska helikoptrarna ska hoppa bock över fjällen och på så sätt snabbt kunna invadera Norge innan förstärkningar från NATO-länderna hinner fram. Den sovjetiska upptrappningen på Kolahalvön innebär naturligtvis ett större hot, inte bara mot Norge utan också mot Sverige. Sovjet har ju laddat upp med ett antal attackhelikoptrar på Kolahalvön. Är det en sak som oroar dig? Varje förändring i stridskrafterna runt omkring oss måste vi möta genom att förändra våra system så vi möter det nya som har kommit in i bilden. I det här fallet så rundar en förbättring av ett luftförsvar. Men finns det pengar tillräckligt för att göra den förbättringen? Det är frågan om prioriteringar, men naturligtvis också om vilken ram det blir i försvarsbeslut 87. Ja, men hur kan du klara den här situationen om du ska prioritera ubåtsförsvar och luftförsvar i norr? Kommer pengarna att räcka? Jag har varit inne på det tidigare att enligt min uppfattning med hänsyn till ökade personalkostnader och teknologi så måste försvaret också få en del av den tillväxt vi har i samhället. När det gäller framtiden så anser ju ÖB att de 3 nivåer för försvarsanslaget för de kommande 5 åren som regeringen kan tänka sig alla är för låga. Även den högsta nivån på 23,3 miljarder per år.
Jo, men det, jag har varit med i många försvarsutredningar och ÖB ska ju med kraft företräda det militära intresset och hans krav har ju i allmänhet legat en bit över vad man i riksdagen har varit beredd att gå med på. Det blir, och det upplever jag inte som någonting alls onormalt. Så det blir så den här gången också. ÖB begär ytterligare 1,6 miljarder för att vi ska kunna fullfölja uppgifterna. Då kommer han inte att få. Nej, det har han i alla tidigare försvarsutredningar varit med om, så har det inte blivit fallet. Oroar det dig att de försäkringar Sverige får från Sovjetunionen om respekt för våra gränser ges av samma regering som för ett angreppskrig i ett annat neutralt land, nämligen Afghanistan? Man behöver inte koppla ihop de här två tingen. Vi är starkt kritiska mot den sovjetiska invasionen i Afghanistan, utomordentligt kritiska. Vi har å andra sidan inte i historien haft anledning att betvivla Sovjetunionens respekt för svensk neutralitetspolitik. Men vi har alltid understrukit att den har också stöd av en efter våra förhållanden starkt försvar. Och det känner man till hos båda stormakterna. Efter våra förhållanden starkt försvar. Förhållandena har ändrats på Nordkalotten. Är försvaret tillräckligt starkt efter våra förhållanden? Jo, förhållanden, för vi kan aldrig mäta oss med en stormakt, vare sig USA eller Sovjet naturligtvis. Men jag bedömer inte på det sättet att krigsrisken allmänt sett har ökat i Europa. Moderaternas talesman i försvarsfrågor, Carl Bildt, är kritisk efter Palmes tal idag. Han anser att talet är lätt illavarslande och dåligt formulerat. Bildt hävdar bland annat att Palme förtiger den kraftiga försvagningen av det svenska försvaret. Och så ska vi till Malmö och pejla stämningarna dagen efter beskedet att styrelsen för Svenska Varv vill lägga ner Kockums. Det betyder att jobben för tusentals personer är hotade, över 2000 på varvet och flera tusen till hos underleverantörerna. Redan igår talades det om katastrof på arbetsmarknaden i Malmöområdet. Var och en av de 2000 Kockumsanställda som nu hotas sysselsätter idag mellan 3 och 4 anställda i underleverantörsledet. Det gör att kanske 8000 personer, de flesta i Malmöregionen, står och faller med denna sista rest av svensk varvsnäring i stor skala som Kockums ännu utgör. Bara i Malmöregionen handlar Kockums varor och tjänster för 692 miljoner kronor. Här är några exempel. Elektrosandberg svarar för elinstallationer i nybyggen, liksom elektrogruppen gör. Bröderna Edstrand, ett stort grossistföretag i metallbranschen, liksom Heimers, som säljer verktyg till Kockums. 3 mil från Malmö ligger ett tidigare nedlagt varv, Öresundsvarvet i Landskrona. I resterna finns flera nya företag som inriktar sig på marinproduktion. Bland annat Landskrona Svetsmontage, där 30 av de 50 anställda tidigare arbetat på varvet. Och nu har Kockums som en betydande del av verksamheten. Vi har ju ändrat inriktningen på verksamheten sedan ett år tillbaka. Försökt svänga det så mycket som möjligt ifrån varvsnäringen. Men fortfarande ligger en hel del kvar på det området. Så att visst kommer det att beröra oss till viss del. Det är helt klart. Anledningen till att ni försöker ställa om är det att du inte längre tror på varvsbranschen. Ja, det får man väl säga. Det har ju varit negativt de sista åren. Verksamheten i svetsmontagshallar är låg idag. För 20 man finns på Kockums. En så betydande kund att man gärna vill behålla den. Tycker du att staten ska pumpa in mer pengar i varvsnäringen? Ja, i detta läge tror jag man ska göra det. Direkt i inledningsvis här. Om det finns chans att få nya order inom den närmaste framtiden. Tycker jag det. Omkring 160 anställda vid Götaverken Arendal i Göteborg blev uppsagda idag efter förhandlingen mellan företagsledningen och facket. Och målet har varit att 600 arbetstillfällen ska bort. Jaha, sen är det klart då för programblocket, Lena. Ja, omsättningen på börsen var rekordstor idag, nära 1 miljard kronor.
Nära hälften förklaras dock av den stora affären, så kallade Ratos-affären. Aktiekurserna gick också upp med hela 2,6%. Det sjunkande oljepriset, Konjunkturinstitutets och sparbankernas positiva prognoser från igår anses ha bidragit till uppgången på börsen idag. Sundsvalls tidning har idag tagit ett annorlunda grepp i kampen mot narkotikan. Namn och foto på en av huvudmännen i den omfattande narkotikahärvan i Mellannorrland publicerades idag, trots att personen i fråga ännu inte är dömd i domstol. Så här förklarar tidningen offentliggörandet av namnet och fotot. Jag ser inte som någon skampåle direkt, utan jag ser det som pressens skyldighet att ta sin del i ett samhällsansvar där jag tycker det brister idag. Där man är alldeles för eftergiven mot människor som utnyttjar detta demokratiska samhällets rättigheter till sin egen vinning på ett cyniskt sätt. Pressombudsmannen Torsten Kars säger till Aktuellt idag att enligt de etiska regler som finns för massmedia så kan namn publiceras vid grova narkotikabrott, förutsatt att det finns en övertygande bevisning mot en narkotikamisstänkte. Justitiekanslern JK Bengt Hamdahl fick idag regeringens tillstånd att väcka åtal mot Svenska Dagbladet för tryckfrihetsbrott. Svenska Dagbladet publicerade i somras artiklar vars innehåll enligt JK bygger på uppgifter som finns i hemligstämplade försvarshandlingar. JK Bengt Hamdahl anser att offentliggörandet av artiklarna innebar men för Sveriges försvar och att Svenska Dagbladet gjort sig skyldig till så kallat otillåtet offentliggörande. Två av de fyra arbetsledare som i tingsrätten fått villkorliga domar för vållande till annans död respektive kroppsskada i samband med olyckan på Cityvarvet i Göteborg förra året frikändes idag av hovrätten. Fyra arbetare omkom och 21 skadades vid en explosionsartad brand ombord på fartyget MS Bonny som låg i varvet för reparation. För de två medåtalade arbetsledarna står de fällande villkorliga domarna kvar. Riksdagen beslutade enhälligt idag att avsätta ytterligare 350 miljoner kronor för att resurserna att ta emot invandrare ska förbättras. Pengarna ska bland annat gå till fler tjänster på Invandrarverket, ökad kapacitet på förläggningarna och stöd till de kommuner som tar emot flyktingarna. En fjärde radiokanal, P4, ska användas för lokala och regionala sändningar. Det har nu Riksradion och Lokalradion enats om. Men de bägge bolagen säger också att utöver lokalradions program kan vissa riksprogram komma att sändas i P4 för lokal publik i olika delar av landet. P4 är en förutsättning för en kvalitativ radio i allmänhetens tjänst, slår Riks- och lokalradiobolaget fast i sin skrivelse till Sveriges Radios styrelse. Regeringen beslutar idag att tilldela statsminister Olof Palmes son Joakim ett forskarstipendium inom området socialpolitik och arbetsliv. Statsministern deltog inte i regeringssammanträdet när ärendet om sammanlagt 8 stipendier togs upp. Det blev inget beslut om norska Statoils köp av svenska Esso vid regeringssammanträdet idag. Den norska regeringen hade inte i tid hunnit ta ställning till de svenska villkoren för miljardaffären. Den svenska och norska regeringen har tid på sig fram till nyår att komma överens om villkoren för köpet. Nya Zeeland har krävt motsvarande 91 miljoner kronor av Frankrike i skadestånd för sänkningen av miljöorganisationen Greenpeace fartyg Rainbow Warrior i en nyzeeländsk hamn i somras. Skadeståndet inkluderar kostnaderna för spaningen efter de franska agenter som minerade fartyget och rättegångskostnaderna för de två som greps. En ny judisk bosättning invigdes igår på den av Israel ockuperade Västbanken. Den har fått namnet Migdalim. Hittills har cirka 50 000 judar från Israel flyttat in i nybyggda samhällen på Jordanstranden där omkring 800 000 palestinier bor. Arabstaterna anklagade Israel för att försöka permanenta ockupationen av Västbanken genom att tillåta inflyttning av judar till området. Och det vi ser här är unika bilder från Australien. Det är forskare vid Siding Springs-observatoriet som tagit de här bilderna av den berömda Halleys komet. En komet är en himlakropp som går i avlånga banor runt jorden. Den kallas ibland för en stjärna med svans. Det var 76 år sedan sist vi kunde se Halleys komet. Och det kommer att ta 76 år till innan vi kan se den nästa gång.
Partiledarutfrågningen den 5 september med moderatledaren Ulf Adelsson har fällts av radionämnden. Anmälningarna till radionämnden gällde uppgifter om antalet låginkomsttagare. Nämnden konstaterade vid sitt sammanträde idag att reportrarna inte preciserade vad de redovisade siffrorna avsåg. Sammanhanget och uttryckssätten gav intryck av att det rörde sig om antalet heltidsanställda personer med en arbetsinkomst understigande 70 000 kronor om året, säger radionämnden. Siffrorna gällde i själva verket antalet personer med en statligt taxerad inkomst under det beloppet. Radionämnden anser att faktaredovisningen var ofullständig och vilseledande och programmet fälldes därför för brott mot kravet i radiolagen på saklighet. Nämnden var inte enig i sitt beslut. Och vi ska vidare i Aktuellt med industriproblem. Idag var det styrelsemöte i den statliga tekokoncernen Acer som fortsätter att banta verksamheten. Trikåproduktionen koncentreras till Sjöbo och Halmstad och det går ut över Borås där 90 jobb försvinner. Men de 1500 anställda som finns kvar lever farligt. Om verksamheten inte går ihop så blir det fler nedläggningar. Det finns de som hävdar att det är konsekvent. Acer var från början en felaktig konstruktion. Strumpfabriken i Borås fanns med redan 1913, inledningen till Förenade Trikåfabrikerna, bildat av 17 privatföretag som senare blev Acer. Som gick stärkt ur två världskrig och en god affär till mitten på 60-talet, då lågprisimport och löneläget i Sverige vände lyckan. På 70-talet fick Acer i Borås inviter från staten. Det resulterade i tre Norrlandsfabriker med staten som hälftenägare, efter modell från en liknande affär med Algots. Nu började bekymren på allvar för textil- och konfektionsindustrin. Staten fick helt ta över Acer och 1 januari 1978 började Acer som statlig tekokoncern. 190 miljoner var startkapitalet. 13 bolag med problem skulle bli ett stort bolag som gick bra. 5400 anställda fanns i koncernen, tyngdpunkten i Borås och Sjuhäradsbygden, men offensiven kom av sig. Ja, det är en utarmning, en total utarmning av företaget. Vi kan tala om både att maskinell utrustning är eftersatt och personell utbildning ligger långt efter vad vi behövde ha det. Algots och Norrlandsfabrikerna blev snabbt ett problem för Acer-ledningen. Algots lades ner och i norr ville de anställda ta över driften. I Sollefteå ockuperades fabriken av de anställda med krav på ersättningsarbeten. Det vi satt oss ner för, det var ju i förtvivlan att vi kände att våra... Vi hade inga arbete, vi var ifrån. Det var det vi kände, vi satt oss ner. Det är inte våran sak att sitta här och ta regeringens jobb. Men Norrlandsfabrikerna försvann. Nu började utförsäljning av företag. 7 av enheterna såldes till de verkställande direktörerna eller grupper av anställda. Ett av dem blev privatägt. 5 enheter blev kvar. Jersey-modeller i Borås, Acer Strump med fabriker i Borås och Malmö. Trikåfabriken med enheter i Halmstad och Sjöbo. Acer International med Björn Borg som dragplåster och de 3 Finlandsfabrikerna. Men strumptillverkningen fick inte vara i fred heller. Från Borås flyttades de tunna strumporna över till Malmö. I Borås kämpade personalen emot. Karin Andersson var under den här perioden klubbordförande för tjänstemännen i Borås. Djupt besviken efter Acer-tiden. Det var bara utredningar. Det förstår man ju att människor får ju ingen arbetsro. Och jag skulle tro att de får ingen arbetslust heller. När det är så oroligt och så mycket förändringar. Det klagas ju på här i Borås att det finns inte yrkeskunnigt folk, yrkesutbildat folk. Varför finns det inte det, kan man fråga sig. Jo, människorna vågar inte satsa på teko. Man har inte tro på det. Det är en av orsakerna man är knäckt på det området. Över 1 miljard har Acer i statlig regi kostat under 8 år. Men lite har gått till investeringar. Maskinparken är ofta gammal. Man har ju bara använt pengarna till att avveckla. Man har ju till exempel inte använt någonting till investeringar. Och man ser ju nu andra företag inom branschen. De lever bra nu. De som har satsat på att investera. Här pressas prov på mysrockar som de är tänkta att se ut hösten 86. Det är på Jersey-modeller i Borås. Ett av företagen som hittills undgått nedläggning eller försäljning.
Men här är lagren i stickeriet stora. Tillverkningen som sker i Finland går heller inte bra. Det beror inte bara på att baddräkterna var svårsålda i sommarregnen. Det finns dock fortfarande optimister som tror att det finns något att rädda i Eiser. Låt företagen som finns idag investera i nya maskiner, i kunnigt folk. Låt dem utbilda sig och låt dem få vara med i den tekniska utvecklingen. Och det kommer att ge resultat, det är jag bergsäker på. Nej, så blir det inte. Sömnadsavdelningen här på Jersey-modeller flyttas till Sjöbo och Halmstad där 40 jobb tillkommer. Strumpfabriken i Borås flyttar in här och minskar samtidigt. 90 jobb bort i Borås enligt styrelsebeslutet om koncentration idag. Den måste räcka för att det finns egentligen inga andra vägar att gå. Nu har Eiser kostat över 1 miljard på de här 8 åren. Får det kosta mer överhuvudtaget? Nej, det får inte kosta mer. Det är därför vi är tvungna att göra det här. Och går inte fabrikerna ihop i fortsättningen, då blir det ytterligare neddragningar. Allt mer står det klart att Eiser-konstruktionen var fel från början. Nej, man har lagt in mycket pengar, men jag tror att man har använt pengarna på fel sätt. Man har använt dem att täcka förluster istället att investera i framtiden. Och de anställdas representanter i styrelsen reserverade sig mot bantningsbeslutet. Och nu ska vi till vädret, men efter det så ska vi hylla en 70-årig jubilar. Man tror knappast att det är sant att han har blivit så gammal. Men vädret först, som det är ungefär antar jag. Ja, det talas om byar av regn eller snö i SMHs prognos för de närmaste 5 dygnen. Och det kommer att bli ganska kallt, säger SMH också. En mild sydvästlig luftström finns nu över Norska havet och Brittiska öarna. Lågtryck rör sig åt nordost mot Skandinavien. Över Centraleuropa och Sovjet är det mest mulet med dis eller dimma och här och var lätt nederbörd. Imorgon passerar ett lågtryck mellersta Skandinavien. Götaland och Svealand får frisk sydvästlig vind och tidvis lätt regn eller duggregn och milt 1-5 plusgrader. Södra Norrland får snöfall och nära noll. Snöfallet sprider sig under dagen norrut. Norra Norrland får omkring halvklart men snöfallet närmar sig söderifrån. Temperaturen blir mellan 1-6 minusgrader, lokalt kallare. På lördag passerar ett lågtryck snabbt Svealand och södra Norrland som får övergående snöfall och nära noll. Götaland får milt och blåsigt. I norra Norrland blir det uppehåll frånsett snöbyar i fjällen och 5-15 minusgrader. På söndag passerar ett nytt lågtryck mellersta Sverige med ännu ett snöväder. Sydligaste Sverige får först byar av regn eller snöblandat regn och mycket blåsigt. I nordligaste Sverige blir det mest uppehåll. Sedan lågtrycket passerat blir det kallare i hela landet. En högtrycksrygg medför i början av nästa vecka klart och kallt väder i hela Sverige. Mildare luft är dock på väg mot södra Sverige. Mildluften föregås av ett snöområde som under tisdagen kan nå in över sydvästra Sverige, men utvecklingen är osäker. Götaland får en mild inledning och en kall avslutning på femdygnsperioden, vilket gör att dygnsmedeltemperaturen blir nära det normala. I övrigt dominerar det kalla vädret i Sverige. Större delen av landet får måttliga nederbördsmängder de närmaste 5 dygnen, 3-12 mm, i nordöstra Norrland och östra Götaland och 1-5 mm. Och till sist i Aktuellt ska vi alltså hylla den mycket pigge 70-åringen. Tack att han skulle dra sig tillbaka från scenen, men idag 70 år gammal stiger Frank Sinatra fortfarande fram i rampljuset. En trogen, oförtröttlig publik fängslas fortfarande av hans röst. Han var en smörsångare en gång i tiden, rösten idag, naken, avskalad, en röst som förgyller och höjer de banalaste texter om hjärta och smärta. En röst som signerat åtskilliga melodier genom åren, melodier som alltid finns där, That's Life, My Way. Men det har stormat många gånger kring honom sedan han började sin sångkarriär hos Tommy Dorsets orkester på 40-talet. Men han har alltid rest sig och behållit sin publik och vid 70 års ålder finns det inga tecken på att han tänker dra sig tillbaka från scenen.